hästen. Och bajsa ribban. Oj, oj, ska han våga sig på det? Ah, kolla in här! Va, va? Ribban! Hej! Kolla här. Kolla, hon ville bara äta. Låt mig vara så jag får äta. Kaxa, kolla han! Vad fan är det? Ribban! Och vad fan är det som ligger där? Frigolit.